Så är det sista dagen slut på Enterprise Connect och Uclarities videodagbok kommer att ta en liten paus till nästa konferens där vi bevakar. Men idag så var det lite intressanta saker i alla fall. Det var halvdag, men jag var på en spännande session som handlade om IVR och, eller egentligen beyond IVR, det vill säga när vi nu vet så väldigt mycket om kunden, varför nyttjar vi inte det bättre i kunddialogen? När en kund ringer in så har vi ju fantastiska möjligheter att kanske med hjälp av numret identifiera vem det är. Med hjälp av all information som vi faktiskt har på kunden så borde vi ganska snabbt kunna se vad kunden faktiskt vill ha hjälp med. Och det var ganska intressanta sessioner där från ett gäng leverantörer och ett par case kring dem då. Jag skulle säga att om man skulle summera den största trenden den här veckan så är det ju klart allt kring röstigenkänning och allt som har med talassistenter att göra. Amazon har ju förstås fått mycket fokus, men väldigt mycket andra leverantörer har faktiskt synts i det området också. Och det tycker jag ska bli superspännande att se de typen av tillämpningar när faktiskt det här med att känna igen språk börjar bli ganska bra. Här är jag dock lite nervös för hur kommer det fungera för oss i Sverige? Hur mycket kommer man lägga ner på att utveckla saker kring det? Eller riskerar vi att helt enkelt komma efter de här bitarna? För mig har det varit ganska inspirerande att kolla lite grann på olika typer av användningsområden. Och det blir ganska tydligt att en sån här konferens som kanske har stort fokus på telefoni och kontaktcenter lite har en tendens att snöa in på de sakerna. Det finns så otroligt mycket mer spännande grejer man kan ha. När man tittar på de här olika mikrotjänsterna kring att en utvecklare utan kunskap om de här sakerna enkelt kan integrera funktioner som allt ifrån basala saker som skicka sms till att ta in röstgrejer i sina applikationer, så öppnar ju det här världen jättemycket. Och det ska bli spännande att se om våra svenska operatörer hoppar på det här också. Eller om det kommer vara helt enkelt de utländska operatörerna som faktiskt säljer de här webbtjänsterna och sätter lite tuff motstånd mot svenskarna. I övrigt då, vem är det som ska åka på Enterprise Connect? Vad är det som händer på den här konferensen? Den är ju väldigt bred som sagt. Det här är det största året på Enterprise Connect. Flest antal deltagare, antal utställare, antal deltagare som gått på sessioner. Men det är en väldigt bred. Det är ju allt ifrån då telefoni, kontaktcenter till ganska mycket numera med samarbetsplattformar och sånt där. Och kollar man på mässgolvet så är det också en enorm bredd. Man kan hitta leverantörer som säljer telefonstolpar, olika typer av larmklockor till alla leverantörer av samarbetsverktyg och så vidare. Så det är en spännande trade show. Och jämfört med andra konferenser så är den här ganska liten och intim. Så det är ju ett par tusen personer som är här. Så jämför vi till exempel mot Ignite som har så ofantligt mycket människor, så blir det lättare att komma fram här. Det är lättare att få en dialog och det är dessutom lättare att träffa folk. Så jag gillar konferensen på det sättet. Men det är en ganska varierande nivå på sessioner. Och framförallt så kan jag tycka att leverantörerna får en ganska stor del. För de flesta sessioner har ett format där man har en panel där leverantörerna är en del i då. Så att leverantörerna får stå och prata om sina saker i många av sessionerna. Vilket kan bli lite krystat ibland och kanske blir lite fakta och mycket positionering. Men konferensen är väldigt bra och det är inspirerande och vara här och hitta nya användningsområden. Det är också en bra ställe att spana på trender. Och en sak som man kan se och som faktiskt togs upp under själva summeringen, att för ett par år sedan så pratade vi mycket om Unified Communication och UC. Och då gick de flesta leverantörer åt ungefär samma håll och hade liknande tjänster. Nu så bryts det lite granna och många leverantörer hittar sina egna vägar. Vilket gör att det är svårare kanske att faktiskt se vilken väg som är självklar. Och man måste ha otroligt mycket bättre koll på sina egna behov, tror jag, framöver. Men det är absolut en spännande värld och som allting så händer det mycket och det finns fantastiska möjligheter. Men jag tycker att Enterprise Connect är en bra konferens. Jag tycker att det är spännande att åka hit. Det är inte jättemycket svenskar. Vi hade en middag igår där vi samlade ihop så mycket svenskar vi kunde.
Men jag tror ungefär uppskattningsvis att det ligger kring 15-20 personer som är här. Så jämfört med många av de andra stora Microsoft-konferenserna och de andra stora leverantörskonferenserna så är det ju en ganska liten skara skandinaver, på gott och ont. Så tills nästa gång vi ses, nästa konferens eller vad det kan vara för någonting, så kolla på vår kanal, så hoppas vi kunna publicera lite annat skoj här under våren. Tack!